Folkhälsa är jätteviktigt och vi ligger mer än 25 för att vi ligger 10 miljoner ligger idag i den för hållbar utveckling också ungefär runda slängar kring folkhälsa. Vi tror på att centrera de här pengarna i en pott. Det har väl varit uppe på Österås, det är inte alls för jättelänge sedan. Det är en fantastisk verksamhet med en otrolig spetskompetens. Jag är lite inne på det Glenn är inne på. Det här borde komma fler till del. Hur gör vi det? Inte riktigt säker på att vi har lösningen än. Jag är inte så säker på att Livsstilsmedicinscentrum ska ligga i Österås. Jag vet inte riktigt det. Men jag tror faktiskt inte det. Men vi hade ju ett beslut uppe, det var uppe ett ärende i juni i regionstyrelsen 2021. Det skulle återkomma i september 2021. Det försvann från bordet och aldrig återkommit. Nu sitter vi här och alla försöker försvara Österås eller förklara vad man ska göra. Det är ju få som ifrågasätter vart ärendet tog vägen, för jag vet inte. Lämnar säkert ett bra svar på det. Men jag tror som sagt att folkhälsa ska vi inte underskatta. Det måste vi jobba med, för det är vi inte jättebra på. Men den spetskompetens som finns måste komma fler till det.